41,50 eller 52,21. På en gård rymmer dieseltanken 3,2 kubikmeter. Hur många liter är 3,2 kubikmeter? Så har vi vet att en liter är lika med en kubikdecimeter. Så om vi omvandlar 3,2 kubikmeter i decimeter så har vi 3,2 multiplicerar med 1 kubikmeter multiplicerar med 1 meter skulle jag säga multiplicerar med 1 meter multiplicerar med 1 meter så har vi 3,2 multiplicerar med 10 decimeter multiplicerar med 10 decimeter multiplicerar med 10 decimeter då har vi 3200 kubikdecimeter som motsvarar 3200 liter. Ska vi titta på B nu då? B säger så här. Hur länge räcker en full tank om förbrukningen under vårbruket är 60 liter per dag? Så har vi 3200 liter dividerat med 60 liter per dygn. Eller per dag, säger man kanske. Så har vi 30, så har vi 5 och sen har vi 20. Det blev 320 dividerat med 6 då. Och då har vi 20, det är 3. Så vi har cirka 53 dygn.